Det finns en trygghet i Brynäs som inte har funnits på en rad år. Det kanske inte du kan svara på eftersom du har varit i klubben bara en kort tid. Men det finns en trygghet i Brynäs, det kan du säkert beskriva. Absolut, och det vill vi jobba på hela säsongen. Vi tränar hårt varje dag och bara en sån sak. Vi kör varje dag off-ice, on-ice, vi gör allting tillsammans. Vi ser varandra slita och det skapar väl en trygghet att man tar det lite extra för varandra hela tiden. Och så tror man på varandra där ute och tycker jag verkligen visar både idag och framförallt igår. Då. I år, för första gången sedan 2013, är Brynäs klart för SM-final. De vinner 4-0 här idag. Jag skulle välja hockeygymnasium och då var jag här och tittade och fick en inblick i verksamheten. Men jag kan väl säga att jag valde bort Brynäs ganska snabbt för det kändes inte riktigt som att de hade jättemånga spelare och det var inte någon riktig struktur kring laget som kändes riktigt lockande för mig. Det var mycket frågetecken. Vi visste inte om vi hade ett lag. Vi visste inte vilka spelare som hade tänkt signa eller tänkt lämna. Vi visste inte upplägget, liksom, hur vi skulle göra med försäsong. Det var i princip jag och fyra spelare till som hade kontrakt. Jag kommer ihåg säsongen innan jag kom till Brynäs att när vi mötte dem så hade de oftast bara två femmor när vi mötte dem och väldigt tunn trupp. Liksom, och det märktes att det kanske inte var någon som brydde sig om dem riktigt på det sättet som de förtjänade. Så Johan Karlin slog en signal och var ganska faktiskt transparent och ärlig att vi har kört vår verksamhet i botten. Vi har typ fem spelare som vill vara kvar här. Vi ska ta ett omtag. Och så sa han väl typ, jag har hört att du brinner för flick- och damhockeyn och vi undrar om du skulle träffa oss och vi får presentera en ny satsning. Och stilla stående i HV, Krishova på egen hand vad hon dribblar och hon gör 2-2! I just thought it would be a great place, and especially when Brynäs was on 8th place, I was like, oh, that would be so cool if we can and be better every year, or like next season just end up in a better place and maybe in the finals. Brynäs wasn't on the list at first, and then I reached to Lara because she already played in that league and I just want to know more about the league and everything and how everything worked. And she told me about Brynäs and Erika that she's going to Brynäs and it's gonna be like different than it was before. Now everyone is looking at Luleå when you talk about women's hockey, and I think now it's time to change that so people will look at Brynäs in women's hockey. Nu skjuter Luleå Persson i mål. Idag är jag väldigt tacksam för att jag valde att komma hit till Brynäs. I'm proud of being part of this club and I want to play here, I want to work here and I want to move this club forward and I want to change the things for anyone. Like, we don't always talk about the women's team, it's also how we can make the whole club better, and those are things obviously that made me decide to come play here, and I do not regret it for one second that I came here. Sista fråga, 2-2 i en SM-semifinal inför den sista perioden, det kan ju inte bli mer underbart. Nej, visst är det roligt att kolla, va?